Jag vet inte om jag har sett den här på film. Så stor är han. Helvete vad stor han är. Den måste vara borta. Den där är fet också. Oh jävlar vad fet den är. Det där kan garanterat vara över 10. Kolla ryggen vår. Den här kan man få en kräftat. Den här har tyngre rygg. Det där är värst jag har sett.